Vilket tal saknas? Vi ska titta på A. Så till exempel, vi skulle dividera 8 med 3. Så får vi 2 stycken och resten ska vara 2. Därför att 3 multiplicerat med 2 är ju 6. Så jag har 8 där. Så det är 2 tredjedelar. Så den som fattas här är det 2. B. Jag gör likadant. Jag dividerar 11 med 4. Så 4, 8 gör. Och så, nej, 8 menade jag, är det 2. Och det här är ju 2. Och sen 3 fjärdedelar, därför resten är i 3. Så här är det också 2. Man brukar multiplicera dem och sen addera dem, så ser man det. Okej, okay, vi skulle ju förkorta den här, 14 och 21. Då ser jag att det är 7. Därför att 14 dividerat med 7 är ju 2. Så den här måste vara 3. Och det förkortar vi med 4. Därför 32 dividerat med 4 är ju 8. Och den här måste vara 4. Så det är ju 3. 3 åttondelar.